Nu har vi fått med oss Bo Berglund här på telefon. God morgon. God morgon. Du säljer ju en kyrka på Mariatorget. Ja, det är riktigt. Vi säljer en kyrka på Mariatorget. Ja, den är fantastisk. Och vad kostar den? Ja, det vet vi ju inte ännu, för det är många intressenter. Det är väl 100 stycken, fick jag veta igår. Ja. Så att vi får väl se vad det hamnar. Men du är ju kinkig när det gäller köpare. Det får inte vara vem som helst då? Ja, kinkig och kinkig, men vem som helst får inte vara helst, nej. Vad skulle du önska om du fick välja köpare själv? Vilket du får. Ja, då skulle man ju önska någon kulturell verksamhet kanske. Musikverksamhet. Och det finns ju många som mycket som det kan vara till, men det är ju svårt att precisera så här. Men ungefär någonting sånt här. Varför säljer ni? Förlåt? Varför säljer ni? Ja, det kostar ju miljon nästan per år att driva kyrka med värme och pastor och löner och sånt där. Och de intäkterna är vi långt ifrån att få in. Och församlingen är liten, vi är inte mer än drygt 40 stycken, varav kanske 8-10. Det är i princip i styrelsen eller församlingsrådet som det heter på kyrkspråk, som drar kyrkan runt, och ja, det går inte. Men det känns ju lite sorgligt som skäl att göra sig av med den här kyrkan. Ni ska inte jobba på en medlemsvärvningskampanj istället? Det har vi försökt med i 10 år nu minst, med olika aktiviteter och verksamheter, men tyvärr så går det inte. Kommer det ske någon avsakrifiering av kyrkan då i samband med försäljningen? Ja, det tror jag vi kommer att göra. Ja, spännande. Om man lägger 100 miljoner, får man köpa då? Då får man köpa. Ja, det beror ju på vad du ska använda kyrkan till. Jag kan skriva en bok där och måla en tavla. Ja, det kan du göra. Ja, bra. Jag ringer sen. Ja, gör det. Hej då. Tack så mycket, Bo Berglund från Eukumeniakyrkan, alltså, som ska säljas. Ja.